Morgon och välkomna. Tack. Kul att ha er här. Kul att vara här. Ni har varit runt i ett antal år och rest runt i världen och letat efter den bästa pepparn som finns. Exakt. Stämmer det? Ja, det stämmer. Och vad har ni hittat? Vad har ni kommit fram till? Jo, men alltså, det började allting med liksom att vad är de här smakerna? Vad är kryddorna? Mm. Vi vet ju så lite om det i Norden. Och så började det med en nyfikenhet kring... Alltså, vad är peppar? Hur växer det? Var kommer det ifrån? Och så vi åkte på en resa, på en quest, och hittade de här fantastiska smakerna. Skämtar ni så? Nu ska vi åka dit pepparn växer. Så det många gånger då. Varje gång. Typ, man är väldigt peppad också. Ja, det är, man är väldigt peppad, ja. Ja, och vart åkte vi då? Var växer pepparn? Peppar växer runt ekvatorn. Det är där den liksom har sitt men, hemma. Runt. Vi har faktiskt i Europa också, men det är just ekvatorn. Mm. Vi har tagit hem peppar från Sydostasien och Kina. Det är där vi har liksom koncentrerat oss. Är det jätteenkelt att åka till Kina och bara köpa peppar? Eller? Nej, i Kina har det varit svårt. Alltså, det är mycket, vi jobbar ju med småskaliga bönder och försöker verkligen göra det här direkt importen. Och då är det så, Kina har varit jättesvårt. Vi har varit där några gånger. Men vi har byggt upp en jätterolig relation med den familj där. Mm. Men det tar tid alltså. Har ni en personlig relation med alla som ni köper peppar av? Ja, det är absolut vår... Ni har varit där på varje ställe? Alla. Varje ställe. Vi har Skype-möten med varenda person. Och följer dem och hjälper dem i sin affärsutveckling likadant. Så när vi växer, växer de. Mm. Så det har varit en av våra... Men sen i nästa led, då möter ni pepparintresse hos krogar eller... Absolut, det tycker jag absolut. Ja, det är det roliga med kockar som är så innovativa. Och bara, vad är det här? Kan man använda det här till någonting? Och liksom, det har varit jättekul. Och kockar använder peppar genom hela sin meny också. Det är från dessert, dryck till huvudrätten. Det är jättespännande. Vi fick se en karta alldeles nyss här om var ni har varit och plockat peppan, så att säga. Vad kan ni berätta om de här platserna? Några bara av dem. Ja, alltså det finns ju jätteintressant, Batakpeppan. Ja, Batakpeppan där från norra Sumatra kommer från en av världens största vulkankratrar som växer upp på en ö, Samosir. Och där har vi satt upp ett kooperativ som började med 5 odlare och vi är idag över 300 odlare som specifikt jobbar med oss. Och vi, där har vi absolut jobbat med affärsutveckling, både på plats och för själva. Finns den med här eller några andra som jag plockat med här? Ja, den är här. Det är den här. Det är den alltså. Precis, det är den. Men affärsutvecklingsdelen är väl också viktig, för kommer man till en pepparbonde där så har väl inte de tänkt direkt att nu ska vi sälja peppar till Sverige? Nej. Absolut inte. Så det är några steg där. Och... Det är många steg och det är det som gör så vi kan direkt köpa in från dem och liksom och veta när det är... skörden har varit och veta om så mycket om så vi kan stå här med er och berätta om vi kan stå här i timmar med er. Men det kan verkligen det. Får vi smaka? Ja, absolut. Vi har någon sorts liten pepparskola här på gång. Vi ska lära oss lite. Så hur gör vi det här? Pepparskola 101, exakt. Mm. Så vi börjar lite med de traditionella pepparsorterna. Då har vi en svartpeppar från Vinh Linh i Vietnam. Och sen så har vi också en långpeppar från norra Sumatra, från familjen Valojo. Så jag tänker att vi delar upp de här lite på varsin. Mm. Rania, du ska få smaka den här. Du kan ta ett korn. Ett korn. Och sen slänga in den i munnen och tugga lite. Och Steffo, du kan ta den här. Kan du bryta den? Den här är långpeppar alltså, som vi tar lite senare i skörden. Så man ser här till och med att den är lite röd. Du kan gnugga lite, alltså gnaga lite på den nästan. Mm. Kryddig. Mycket. Lite nejlikig. Ja. Och det är just det som händer när det är så här nyskördat och det är små gårdar. Att det blir mycket mer smak, mycket mer nyanser, mycket mer djup. Mm. Liksom, det är väldigt, väldigt kul. Mm. För det som är intressant med pepparhandeln är att det kom så många olika kryddor som hamnade under liksom paraplyt peppar. Mm. Och det finns ju rosépeppar. Just det. Alltså med mig... Bra cashewfamiljen. Ja, men den här är riktigt bra fjong. Mm. Den går hela vägen upp i öronen. Ja, det är den. Den är asbra. Snart lyfter jag. Dra din peppan växer. Mm. Okej, men vad hade vi här då? De här två Batak Pepper Sichuan peppar. De kommer från samma familj. De är en släkting till citrusfamiljen. Så det är små, små frukter. Så äter man skalet på dem. Så det kan göra att den här är från Quing Chi. Det kan du få ta en tanaka då. Det är en
Det är ju nästan den där pepparn vi kan, förutom svart och vit peppar. Ja, så är det Sichuan. Så kommer Sichuan. Och den här är från familjen Erik Videgård var här och hade med sig den. Ska jag ta den här då, eller? Ja, du ska få ta den här batakpepparn. Gud, ska jag ta en till alltså? Så det är, som, det är inte samma explosivitet nu som händer i munnen, utan det här händer ju någonting annat som ni ska lite få grapefruktskal eller något sånt där. Citrusskal är vad man. Och den har den, det var Rosna. Hon var vår första odlare som vi jobbade med. Och det här händer lite mer. Här liksom, det här blir det lite mer. Gud, vilken stor skillnad det är på dem. Ja, verkligen. Det känns lite som att ingefära mässigt. Ja, men det har vi gjort också. Ja, det blir bra. Det är fantastiskt. Ja. Men också, vi gjorde en fantastisk and, vild and i Sovid förra nyår som är Sichuan som var alltså, outstanding. Om man bara gör en vanlig vinreduktion, en sås, och sen på slutet. Vad tror ni om det? Det kan vi göra jättebra. Och vad här på slutet? Ja, nu kommer det. Nu kommer ju citrus och bara tar över. Ja. Alltså, det blir som en citrusresa. Det blir olika delar av citrus. För det kommer liksom mineraler och sälta kommer in i munnen. Mineraler? Exakt, tack. Så kommer sältan in och då förändrar det smaken. Det känns som tänderna fyllda också med salt. Liksom. Ja, men det fungerar som, bakom tänderna. Liksom. Det fungerar som en symfonikrydda, väldigt välbalanserad. Sådär. Men vad ska man liksom använda de här till då? Alltså, vilka rätter tycker ni de passar bäst? I allt, eller? Alltså jag skulle våga mig på att använda riktigt bra färskpeppar i din matlagning, i nästan allt du gör. Mm. Alltså den här svartpepparen är ju fantastisk, bara både ha i maten men också krydda över en pastarätt som en slutfinish. Långpeppar som är här kan man bara bryta ner hel och ha i en gryta. Också fantastiskt. Eller en kolasås är magiskt. Kolasås? Ja, en liten het kolasås. Och sen patakpepparna är väl gå med fisk. Och i olika gryt och efterrätter, torbéer, allt möjligt gott. Alltså. Mm. Du måste prova Sichuanpepparn. Jag tog den precis. Det fortsätter. Ja, det fortsätter bara. Det blir som en explosion som kommer sakta. Ja. Liksom. Det avtar inte. Det kommer att fortsätta. Förrän man borstar tänderna. Ja, exakt. Snart blir man helt domnad eller liksom, tunga så vi kan knappt prata. Men när man lär sig när man läser den blir det väldigt roligt, för då ligger den där bakom och bara... Ja, det purrar liksom. Ja, det purrar, exakt. Exakt. Vad häftigt att det kommer nya smaker. Nu känner jag att ni måste ta en liten paus. Ska jag dricka lite vatten. Och så ska vi berätta om det som kommer härnäst.